Jag tänkte vi skulle starta lite lätt. Och bara... Den var jättesnygg på internet, jag lovar. Och plocka isär vad jag menar när jag pratar om kön. Och hur vi sen kan använda den här modellen när vi funderar på, när vi skriver live. Eller livegrupper. Det här är en modell för att visa att kön är en social och kulturell konstruktion. Där högst upp, biologiskt kön, det säger att du föds och en läkareperson säger att du är en man eller en kvinna. Kryssar i en ruta. Baserat på det så får du ditt juridiska kön, alltså vad som står i ditt pass och sådär, ditt personnummer. Sen så är det socialt kön, alltså hur omvärlden läser dig, hur du blir behandlad, allt det här som att vara kvinna inte bara betyder att man har en livmoder, utan också alla de här att kvinnor grinar liksom halva månaden för att menstruationen ska göra det. Att de är omhändertagande och milda. Att män tänker med kuken främst. Att män inte kan prata om känslor. Alla de här grejerna som ju inte har någonting att göra med hur din kropp är uppbyggd. Utan är det vi har lagt in i värderingen av kön. Och sen är mentalt kön med som, alltså det är ju hur du själv upplever dig. Det relevanta i den här listan i alla andra sammanhang. Och könsrollnormer, det har liksom hoppat in där, men det står könsnormer, hjärta, heteronorm. För den är också relevant att ha i åtanke. Att i socialt kön, där vi skapar könsnormer, så är också heteronormen inbyggd för att förstärka det. För att om vi skapar två totala motsatser, en är mild och omhändertagande och en är hård och pratar inte känslor och de blir kära i varandra, så har vi liksom den perfekta cirkeln. Allting funkar, det hör ihop. Vilket gör att om man vill tänka att eller skriva ett jämställt live men ändå ha en heteronorm, så måste man jobba runt det faktum att heteronormen är en del av det ojämställt samhälle. Men alltså, vi älskar ju normer. Vi ska inte tala för er allihopa. Men jag tycker att det är väldigt roligt med live. Där det är tydligt vilka man får vara taskig mot. Och så kan man vara jättetaskig mot dem. Och då måste vi hitta sätt att göra det här på. Så att det inte faller tillbaka på. Vi är taskiga mot dem som vi är taskiga mot off. För det känns ju inte så himla kul. Och då från den här dekonstruktionen av vad kön kan innebära, så tänker jag att när det kommer till alltså biologi, har man en livmoder så kan den många gånger göra barn. Vilket innebär att om man vill ha släppa på någon så här, man får bara ha sex efter äktenskapet, man får bara sex i den här duon eller sådana grejer som är kul att rucka på, så måste man också förhålla sig till hur blir barn till. Och finns det preventivmedel så att livmoderbärare också kan ligga runt. För att annars så har man ju fallit tillbaka i att det bara är vissa som kan spela upp den här normen. Eller som Leis fina exempel, att det kanske inte ens är så att det alltid blir barn när man har sex. Utan ett barn blir till om två personer har sex och båda kommer. Det gör ett barn. Så gör du ett fantasy live så kan du ju bestämma dig för att det är så barn blir till. Och plötsligt så måste det vara en nice stund tillsammans. Eller storken kanske kommer med barnen eller liksom. Det finns sätt att jobba med det. Men man måste tänka på det. Och sen så, vilken funktion fyller de normer du har på livet? För att det är väldigt lätt att man tänker att ja, men det är kul med heteronorm. För att det ska vara lite så här obehagligt och det ska kännas ordentligt. Ja, men okej. Vi mobbar de som spelar homosexuella. Och vad bidrar det till ditt liv? Vad konkret ska du använda det här till under
längre loppet av livet som gör att det känns som ett kul alternativ? Eller hade det kanske egentligen passat bättre på just det här livet att förtrycka alla i bruna tröjor? För att folk i bruna tröjor symboliserar att de tillhör den här gruppen i den här fiktionen som har lägst status. Man behöver att man inte faller tillbaka i normer för normernas skull. Där har jag skrivit min tanke på den istället för där. Så kan man göra. I funktion så handlar det ju också mycket om att man... Alltså vi är alla uppväxta i en patriarkal struktur. Som gör att om man skriver så här, det här är ett jämställt life, punkt. Så är det jättesvårt att följa det. Det är inte så att deltagare kommer och jag vill inte följa det jag hör en säger. Jag vill bara ur. Utan det är enkelt. Alltså vilka svordomar vi har. Vem som förväntas hugga veden. Vem som förväntas laga maten. Allt det här sitter liksom i ryggmärgen på oss. Så man måste ge spelare lite extra stöd. För att det verkligen ska gå att göra på livet. Och några exempel på det är en grupp som jag kommer berätta mer om senare. Som en livegrupp jag har spelat i. Där vi istället, det som bestämmer din sociala status, vem du liksom, vilka normer du lever upp till, beror helt på när i syskonskaran du är född. Så är du född först så har du ett visst syfte med ditt liv. Och är du tredje barnet då får du den här sortens utbildning. Då förväntas du vara bra på de här grejerna. Och sen så spelar det liksom ingen roll egentligen hur man spelar på livet. För vi vet ju att du är ju född tredje i din kurs så du kan ju inte bygga hus. Vi vet ju det. Det spelar ingen roll att ditt hus är snyggare än vårt. Eller ett vinterblomman som kommer som jag skrivit som jobbar med att när på året du är född bestämmer hur du ska bete dig. Vilket innebär att livet kretsar kring tre gårdar. Och är man född på sommaren tror jag så ska man tillhöra korpgården. Så att även om man är född någon annanstans så kommer de liksom med barnet att det här är en av er. Det var inte vårt barn. Och så växer man upp där och är man korp så ska man vara glad. Det är liksom korparnas grej. De är glada, de gillar fest. Och har man en dålig dag så blir man utesluten ur gemenskapen tills dess att man har skärpt sig och är glad igen och kan komma tillbaka. Och sen har vi yttre gestaltning. Alltså hur visar vi på livet? Vilka det är som ska behandlas på ett visst sätt. Där Grönlandskampanjen har ett roligt system. Där det är liksom, vi har det här landet och det här landet och de är jätteosamt med varandra. Och i mitten så har vi måslänningarna och det suger. Och alla måslänningar har en måslandskal. Vilket gör att så fort jag har tagit på mig måslandskal på livet så vet alla att det är okej att tala illa om mig. Det är okej att använda alla de här fördomarna. För att jag har ett off-attribut som säger att det är det. Men som också är en del av fiktionen. Så att sjalen tillskriver mig som spelare en massa attribut utan att jag behöver uppfylla dem som person. Mer än att spela på dem under livet. Sympati hostar lite. Och sen stöd på plats. Hur jag har skrivit den här fiktionen och jag har byggt in på så många sätt hur det här samhället är uppbyggt så att det är så att det är kvinnor som är normen och män som är de med mindre makt. Men om de kommer på plats och det inte finns några strukturer för att stötta upp där så blir det också, det blir en till tröskel att man måste fixa det. Så att vilka fysiska
miljöaspekter har man byggt in? Finns det återigen alltså, en sjal eller någonting som ger en signal? Hur pratar man om människor och sånt? Som jag kommer att ha exempel på alldeles strax. Och ett språkexempel från också Vinterblomman. Där de har byggt om så att man är, alltså yrken är antingen man kan vara ett storbonde, köksarbetare. Och om man jobbar, alltså det som vi kanske skulle kalla pik och dräng, är en hand. Så man identifierar sig som arbetstiteln hand, som ju varken är kodad för feminint eller maskulin. Sigurdsdotter. Det är ett live som jag har skrivit som är inspirerat av boken En galna stöttrar. En feministisk bok från 70-talet. Typ. Och det vi ville nå med det här livet var att bibehålla min tolkning av hur könsnormer ser ut i Sverige idag eller liksom historiskt sett. Men omvärdera makten. Så killar ska gilla blått. Unga kvinnor ska gilla rosa. Och pojkar föredrar att spela fotboll. Men det är ju för att de kan inte sitta still och ta in en komplicerad instruktion. Utan de vill springa. Och unga kvinnor utvecklas snabbare. Vilket gör att det är rimligt att de får en högre utbildning tidigare. Så. Det här är ju, alla live kan inte bara handla om det här, såklart. Just det här är ett exempel på när det är väldigt krångligt, det är väldigt krävande och det är väldigt intensivt. Vi har en hel dags workshop som bara handlar om könsnormer. Hela livet handlar explicit om det. Men det gör ju också att man verkligen, det är ett djupdyk i vad könsnormer kan vara och vad könat förtryck kan innebära. Och några saker som vi har jobbat med där är till exempel att kolla på lokalen innan och bara uttala till deltagarna att här har vi ett stort rum i mitten av huset. Här är det naturligt att kvinnor hänger. Ungdomar som kanske vill dra sig från de vuxna, de går nu upp hit till det lilla rummet uppe på vinden. Och om män vill hänga ensamma och vara i fred från kvinnor ett tag, så går de också upp dit troligtvis. För att om de är i det här rummet, så är de i ett kvinnodominerat sammanhang. Och då kommer de vara tvungna att anpassa sig efter kvinnor. På samma sätt så använder män smink på det här livet. För att förstärka maskulina drag i ansiktet. Så att varje morgon så kan de som spelar kvinnor drälla upp ur sängen. Ta på sig en morgonrock och drälla ner till frukosten. Och sitta där i väntan på att männen gått upp. De har klätt på sig, de har satt sig för att sminka sig. Och sen kan de komma ner till frukosten. Vilket tvingar in alla spelare i den fiktion som jag vill ha. Män förväntas också klä sig så att de inte äggar kvinnor. Så att man måste ha långärmat så att det täcker armbågen. Och skjorta eller sjal så att man täcker sina nyckelben. Vilket också innebär att gå upp. Alltså lämna ett rum för att gå på toaletten innebär att ha sjalen på sig. Att se till att armarna är tillräckligt långt neddragna om man spelar man. Och som kvinna, gå på toaletten. Och det gör också någonting med rörelsemönstret. Är man obekväm i sina kläder så börjar man dra i dem. Är man orolig för att någon ska påpeka att armen har åkt upp för långt, då kommer man hela tiden vara uppmärksam på exakt var armen är. Medan kvinnor, de som spelar kvinnor ägnar livet åt att undvika att röra sina kläder. Och inför livet och under workshop i texter på hemsidan så har jag konsekvent refererat till pojkar och unga kvinnor. För att jag använder det språkbruket hela vägen innan gör ju också att det fastnar i huvudet på folk.
Så jag har haft ett helt samtal. De vuxna ska sitta och prata om sex med ungdomarna. Och vi är männen för sig för att pojkarna ska slippa göra det tillsammans med många kvinnorna. Och ingen vid något tillfälle under det här över en timme långa samtalet refererade till männens där nere som ett ord. Man bara antydde ner lite. Och så kan man prata om vagina, slida, alltihopa. Men det här är där nere. Vilket också, det språkbruket gör ju väldigt, väldigt tydligt för alla hur det här samhället fungerar. Och alltså, missar man kan göra då är ju till exempel att man tänker skriva ett live om ett matriarkat. Och så tänker man att det här kommer vara jättesvårt för alla att få in. Att männen inte får ta lika mycket utrymme och alla de bitarna. Så det blir ganska mycket fokus på en grupp. Så blir det för mig. Att plötsligt så inser jag att det sitter en massa vuxna kvinnor och inte riktigt vet vad de ska göra på livet. För att jag har fokuserat på så här, män, ni kan plocka disk, ni kan städa, ni kan sitta bredvid er fru och se söta ut. Och till kvinnorna är jag bara, hans inte med. Workshopen var slut. Så det är ju också, vad gör man konkret på livet utifrån de här normerna? Och min dator är inte spännande. Eventuellt så kommer slidern igång igen sen. Vi får se. Vi bara får den att stänga av sig först. Nästa live, det var en gång. Ett sagolive. Alla spelar kända sagofigurer som på grund av kaos och oklart har flytt in i verkligheten. Och sen så måste de försöka anpassa sig efter verkligheten. Och fokus på livet är ju att få en sagostämning. Magi fungerar. Jag satt hur länge som helst och bara göttade ner mig. Hur har den här specifika sagofiguren ändrat sig i verkligheten? Hur översätts det här? Och så. Men där har jag istället smugit in genusbrott. Skrivit in queera relationer. För att livet handlar om sagor. Men det betyder inte att jag tycker att det är roligt att arrangera live i patriarkatet. Det kan man tycka, men det är inte min grej. Så alla roller är könade efter hur de är könade i sina sagor. Men sen så får spelarna, en del könade om sin roll, en del spelade en roll som har ett annat, identifierar sig på ett annat sätt än spelaren gör. För en prinsessa, det är ju en person som sagt, du pratar med djur, sjunger, foten passar i en glassko, varje gång någon erbjuder ett rött äpple så kommer hon äta av det och svimma. Och då spelar det ju ingen roll om prinsessan har ett helskägg eller inte. Foten passar i en glassko. Det är en prinsessa. Och några konkreta exempel på genusbrott i rollerna är Greta och Hans. Där vi ju alla vet att det är Greta som dödar den där häxan som lurar in dem i pepparkakshuset. Och efter det så har de rest runt. Greta har ägnat sin tid åt att döda häxor. Hon tycker inte att det är så här jättekul med kärlek och relationer, utan vill liksom, tycker att det är lite roligt att inleda någonting och sen när hon är trött så går hon vidare och bryr sig egentligen inte så mycket om den här personen. Hans är den ganska osäkra lillebrorsan som alltid har hängt med Greta. Så det var en ganska sorglig historia om hur deras föräldrar inte var intresserade av dem längre. Så att hon är det enda han har. Och hon är hans ständiga beskyddare. Det finns inskrivet i så här, händelser efter det. Hur han är på en fest och sitter och fikar lite med någon och har det ganska mysigt. Och sen så kommer Greta instormandes och är rasförbannad. För att han har inte berättat att han försvann. Och hon bara, nu ska vi gå hem. Och då hakar han på. Eller Rödluvan och vargen. Där
historien kanske inte, sagan som vi har läst kanske inte riktigt är som det var. Utan Rödluvan gick längs bestigen, träffade på vargen som har rykte om sig. Så det är små kriminell, håller sig lite i gråzonen av vad som är okej. Okay, men träffar Rödluvan och blir ganska snart förälskad. Och hon är så här, ja, tycker du att jag ska plocka blommor så plockar de åt mig då. Och i deras relation så står det, är ganska tydligt utskrivet att Rödluvan är den dominanta parten i relationen. För att, och sen så har det liksom som kontrast till det så är Askungen bara gillar mode och ordnar fester och vet allt om glasskor. Men båda de här kan rymmas inom formen för samma live. Och Askungen spelades aldrig av någon som identifierade sig som kvinna. Ja, någon uppsättning. Och prinsen med åsnöronen, Hjärta Hans. De var ganska köra i varandra. Men lite oroliga över det här med att en av dem är prins och ganska osäkra. Men försöker ändå bygga den här relationen. Jag tror att den rimligaste kärleksrelationen på livet är Aladdin och Jasmin, som faktiskt är de enda som fick vara lyckliga. Men det bygger på också att de är flersamma nu för tiden. Fast det är mest, jag tror mest Jasmin som har inskrivet flersamhet med ett par andra prinsessor. För att, och sen så hoppar de mellan husdag tillsammans och har det gött. Så att även om man kanske skulle säga att de här sagorna ganska tydligt i grund har ganska cementerade könsroller. Så jag vill ju påstå att allting här har jag ju plockat ur sagorna. Jag läser Jasmin inte som bara någon som väntar på vem hon ska gifta sig med, utan som den som hoppar mellan hustak och lätt blir kär i andra prinsessor. Och då är det det jag väljer att ha med. Och mitt sista exempel från det livet är Drömprinsen, som, alltså det är en drömprins i varje saga, men för att göra det enklare så är drömprinsen en person på livet som helt enkelt har varit gift med alla prinsessor. Och drömprinsen är ju på inget sätt och vis en cool player, utan han är ju en slampa. Och han har försökt, han har gift sig med alla de här prinsessorna, han har levt på dem ett tag och nu så är han på jakt efter nästa prinsessa med mycket pengar som har lust att försörja honom ett tag. För att det är så han får sin inkomst. Och jag tror att det har gått ganska dåligt, för det finns ganska många prinsessor som kan vittna om att det inte är så kul som man kan tro i början. Och sen har vi queer-vegan-vikingarna. För det hände sig att jag såg jättemånga coola människor som åkte på så här coola krigslive. Och så var de hårda och mustiga och det såg jättehäftigt ut. Fast jag har kommit på att jag tycker att det är ganska läskigt att slåss. Och jag är ganska dålig på det. Och jag ville inte spela patriarkatet fast ändå spela den här grejen. Så att jag började säga, men titta på andra grupper, hur har de löst det, vad kan man göra? Och så började jag skriva en sån fiktion. Och andra som tycker att sånt här är roligt hakade på. Så vi tittade helt enkelt på vår spelargrupp. Okej, men vilka är vi? Vad vill vi ha ut av ett live? Men vi är vegisar. Vi är queera. Vi är inte vikingar, men vi gillar vikingaestetik. Okej, men då bygger vi en fiktion som passar oss. Så att vi kom från ett land där man är bönder. Så att det här med att äta kött, vi har typ inte haft djur. Så att vi har aldrig ätit kött. Och har man aldrig i sitt liv stött på det fenomenet, så tänkte vi att då lär det bli som att alltså, en död varelse är en död varelse. Så det blir lite som kannibalism. Liksom. Ganska otäckt. Och familjekonstellationer här går till som så att de familjer ser väldigt olika ut. Det här är ett land som är ockuperat av ett annat land som hämtar soldater därifrån i
jämna mellanrum. Och de har anpassat sin kultur efter det. Så till exempel det här med vilken ordning man är född i barnaskaran är baserat på det. För är du först född, då är det du ska göra är att din familj ska offra dig, skicka dig till de här andra så att de använder dig som soldat. Och sen så tror vi inte att du kommer tillbaka igen, utan vi offrar dig för att få ha kvar alla de andra barnen. Och andra barnet säger, vi kommer nog få ha kvar dig, men vi är inte helt säkra, så du får lära dig lite mer, men ja, vi får se. Förstfödda får ju inga emotionella band till sin familj, för att alla bara försöker hålla distansen. För att det gör mindre ont i slutändan. Men är du fjärdefödd, då har du ju plötsligt, vi kommer troligtvis vara kvar dig i byn. Så att vi tjänar på att lära dig ett hantverk. Vi kan ge dig kärlek under uppväxten. Vi lär dig att umgås med andra människor. För att det är det som är mest relevant i ditt liv. Men en förstfödd behöver inte lära sig sociala normer eller leka snällt. För att den ska ut i krig och inte leka snällt. Och då, alltså det man refererar i första hand när man ska prata om någon annan, så är det man säger är om det är en förstfödd, är det en tredjefödd. Det blir det mest relevanta. Och då fastnar man ju i istället att för att det här ska funka så måste ju varje familj ha jättemånga barn. Vilket skulle skapa situationer i en tvåsamhetsnorm eller heteronorm att det är kvinnor som bara får ägna sitt liv åt att föda barn. Och det är alla kvinnors lott. Så istället så jobbar vi med storfamiljer. Om jag vill ha barn och mina två kompisar vill ha barn så kan vi bestämma oss gemensamt för att skapa en familj. Och det vi har gjort är egentligen att vi lovar att gemensamt ta ansvar för de här barnen tills att de kan ta hand om sig själva. Hur våra relationer sinsemellan ser ut är mindre viktigt. Vi är fortfarande en familj. Och sen kan man ha kärleksrelationer i sina familjer. Och en familj där man kanske bara skaffar ett barn och sen inte kan få fler, inte vill ha fler, då finns det en förväntning på att då ska man flytta in i en annan familj och bli en del av den familjen. För att ditt barn kan då skydda någon annans barn genom att bli äldst där och skickas först. Om du har ett ensamt barn så kommer de plocka det barnet och ingen annan skyddas. Så ni behöver inte göra fler barn. Det är okej. Men ni ska ta med fan flytta in här och skydda den här familjen. Och där har vi också jobbat med, alltså jag är ganska stor och ganska många i den här gruppen är så här stora. Och i en grupp där våld blir en väsentlig del av spel så är det inte så himla roligt att spela på om jag är större så att jag kommer kunna ta ner er. Utan vi skapade en kampteknik. Vi var inte så många så vi kunde ju bestämma innan så här, men alla vet vilka man kommer förlora mot. Man vet vilka man kommer vinna mot. Och när vi brottas så snabbt som möjligt ta sig ner ganska lågt och sen bara rulla runt tills någon lägger sig. Liksom. Lekloss. Och jag vet ju liksom att den Kim som är så här stor, hon kommer ju vinna typ alla våra matcher. För det har vi sagt innan. Hon är skitstark. För att så oftast så är ju inte off-attribut är inte lika intressanta som fiktionen vi har byggt. Så det var några olika exempel på hur man kan göra. Och det är 10 minuter kvar här inne. Så jag tänker, är det några frågor, kommentarer, egna idéer? Nej. Jo. Planerar du att göra någon mer uppsättning av Sirius? Det kommer bli en dansk uppsättning på danska. Som talar det gör inte jag. Och det är några uppe i Norrland som vill sätta upp det, men det är löst. Det är lite löst. Jag ska försöka sprida det. Någon som har tänkt på ett annat sätt? Då är jag färdig. Tack så mycket.